Ja, ni är jättebra viktiga kompisarna i fall. Här kommer den. Vi ska köra, vi ska stämma lite kanske här bara, kolla läget lite grann. Och då tänkte jag berätta att vi träffades för några veckor hemma hos mig och gjorde lite nya låtar så här inför framtiden. Vi kanske ser, kanske med någonting till nästa år. En ny låt åtminstone ska vi försöka få ihop, kanske 15 också. Är ni med då? Det är gamla låtar. Vi kan ta för oss precis som vi vill. Vem som kommer efter oss, det är detsamma. Oh,
Let's go.
som ni hörde. Ska vi köra en låt som är lite nyare? Av någon anledning så är inte jag så jättebekväm med att jag råkar skriva en annan fyllevisa ibland. Men det här är en fyllevisa. Jag har trott ni är bekväma med det ikväll, stämmer det? Vad fan, det blev av. Den blev till liksom. Här kommer den. En öl till. Kan bara räkna till ett. Jag räknar på min egen lilla sätt. Jag blir så glad. Yeah.
Nu ska vi köra en låt som... Tack! Vi ska köra en låt som handlar om min första chef som satt och kollade på vattenjumpa när jag simmade på Tumba badhus. Ja, den är rätt tragisk. Han satt där på en bänk och tittade på damerna som gymnastiserade. Jag jobbade på högstadiet i Norberg förut och då träffade jag en kille som heter Hugo. Han hade tre epatraktorer och hans polare var så jävla angelägna om att jag skulle skriva en låt om honom. Så det gjorde jag.
The king is still alive! Elvis lever! Elvis lever! Och han bor i Härnösand! Tiden för, i alla fall mig och Roger, delvis också för Simon och för, även till viss del för Joni. Det här låt som handlar om vad vi gör när vi spelar. Jaga Pokémons! Ja, för fan. Jag brukar jaga Pokémons. Hur många gillar att jaga Pokémons? Ja, det var fan en hel del. Det är så schyssta gym här i parken här. Jag ska ta dem allihopa innan kvällen är slut. Utmana Mars äldre, utmana ta. Han heter Blyertsfinger i spelet, om ni undrar. Det är bra fakta. Vi gillar att kolla på slottsruiner också. Ja, har vi någon slottsruinsfans förutom oss? Nej, jag gillar inte sånt. Jag tycker sånt är tråkigt. Ja, Pokémon är ju jävligt kul. Ja. Okej, nu ska vi spela sig med. Då tar vi åt en DLK finns överallt. Nej, han är inte alls klar. Fan. Han luras bara. Det där Simon. Simon. Han jobbade på Teknikmagasinet förr, kan jag säga. I'm not the only one.
stycken gamla låtar, politiska låtar, som tyvärr är ännu mer aktuella nu än när de skrevs på 90-talet. Den första låten, den handlar om EU, och det som på den tiden hette EG. Och varför det, jag förstår inte varför det har blivit högerns paradfråga att vara skeptisk mot globaliseringen. För mig är det liksom en vänster grej. Lycka sprit och käften! Come on.
Gött. Den här låten kom nu, den handlar om min tid när jag jobbade på Scania i Södertälje. Och där fanns en snubbe som, ja, det var det enda han pratade om, det var knulla. Hela dagen, alla kafferaster och allting bara knulla. Jag tänkte jag kanske skulle kunna, tänk om Pokémon hade funnits på den tiden, då hade jag kunnat börja spela det till exempel. Historisk tid där allting var väldigt bra. We'll be right back.
sången. De skulle till socialen, ett sväng, livet är hårt. Där skulle de be om pengar till mat, arbetslös, utförsäkrad. Da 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 da.